Då säger hallå Isabel Adrian. Hallå, hallå. Hur mår du idag? Jo, men jättebra. Det är jättefint väder ute. Eller hur? Och fredag och löning och livet är fantastiskt. Ja. Du, jag tänkte att vi skulle prata om idag om lite så här jetset-liv. För det känns ju nästan som att du lever det eftersom man tittar så här. Vad har du gjort senaste månaden? Okej, vi prickar av Karibien, New York. Och sen tar vi Rom och Leeds också när vi ändå håller på. Och då gick jag tillbaka lite i din blogg och kollade. Och då har du rest jättemycket innan. Och då var det ganska många som var så här. Ja. Men vadå? Det är ju bara för att du är ihop med en kille som reser mycket. Det är ganska vanligt. Oftast är det ju så om en kille... Som man tjänar pengar och man är känd och, sånt, och man följer med, då blir man bara en liten goldigger. Det beror på att det är väl ett känt faktum att många rika killar då, fast de brukar vara mycket äldre, brukar ha unga tjejer och så brukar de följa med. Men saken är att jag är faktiskt 5 år äldre än Steve, så det passar inte riktigt in på den förebilden. Men varför jag reste med honom bara för att jag bytte jobb och då frågade han om inte jag kunde vara ledig ett tag och följa med honom och resa. Eftersom vi precis hade träffats och eftersom han är borta så mycket så var det en chans att vi kunde lära känna varandra bättre och spendera mer tid ihop. Men så är det fortfarande, men nu måste jag ju kanske jobba sådär så det blir inte lika mycket. Men det är ett sätt för oss att umgås, det är att jag följer med. Mm, men det är ju många som tror att du bara taggar med och går och shoppar och lever ett lyxliv som flickvän. Ja, alltså till viss del är det ju sant. Jag lever ju kanske då lyxliv om man bor på 5-stjärna hotell och man får se olika städer och man får uppleva massa saker. Det är ju lyxliv, för mig i alla fall. Men det är mycket grejer som är jobbiga också. Att om jag inte hade följt med då hade jag inte fått se min kille varje helg. Det är ju hans jobb, så att det är inte så att vi har semester varje helg. Utan han jobbar ju och ibland får jag spendera mycket tid ensam. Kanske gå kring själv och titta på saker om han ska jobba. Eller... Så att det är inte bara lyx och flärd. Det är inte så att du säger till Steve nu när ni var i Rom till exempel, du, jag ska ut och shoppa, skulle jag kunna få lite fickpengar, tack? Nej, absolut inte. Jag tjänar ju mina egna pengar på mitt eget företag. Och... Men trots allt så är vi tillsammans och förlovade. Så självklart i vilket förhållande som helst så köper jag köper grejer till honom och han köper grejer till mig. Men det är konstigt för att många gånger så bara, men du, vad gör du? Hur har du råd med det här? Men jag har faktiskt ett väldigt bra jobb och jag behöver inte, men... Samtidigt, om jag hade haft flera miljoner eller miljarder på mitt konto och blivit tillsammans med en kille, då hade jag sagt bara, nej, men alltså, du får inte följa med på min resa här nu. Du tjänar inte lika mycket som mig och du får ta dina egna pengar, så du kan ju följa med mig till Skåne nästa vecka. Nej, men förstår jag menar, har man chansen att resa och ta med sig en person? Det är väl självklart om man gör det om man älskar någon tillsammans. Pratar vi den här svenska avundsjukan nu igen? Ja, det är klart vi gör det. Det är därför man inte vill bo kvar här så mycket länge till. Det är därför många, många människor, många kända människor väljer att flytta härifrån. Jag tror det. Det är många svenskar som har tjänat mycket pengar och så. De flyttar kanske då till Monaco eller de flyttar till USA. Eller, för att det är så många människor som vill lägga sig i och vill veta allting och skvallras. Och de tycker att nej, men har man pengar? Ja, nej, det är inte bra. Mm. Du, vart går nästa resa måste jag ju fråga också. Faktiskt till Göteborg. Det är inte så långt nästa gång. Du, Isabel, tusen tack så för en jätteskön helg. Vad ska du göra? Jag ska faktiskt ha en hel dag på Djurgården med Natasha Pire och våra små chihuahuer. Hur långt orkar en chihuahua gå egentligen? Nej, men de är faktiskt ganska så uthålliga. Faktiskt. De kan springa runt en halvtimme, sen så sover de 3 timmar i sig. Du, då önskar dig en superskön helg, så hörs vi inte nästa vecka, för då är det 1 maj och grejer, men veckan därpå. Ha det så jättebra, ha en jättebra Valborg. Detsamma. Hej.